övning som man kan använda till lite olika saker. Att lära dem att rulla något. Bra, duktig tjej! Snyggt! Om man har på kommando att vi kan sitta runt en grej där borta så får man ju farten mot sig. Bra, duktig tjej! Och möjlighet att träna stålig. Utan att man har gjort en inkallning. Alltså det här man vill få fram. Man vill ju inte hela tiden slita på sin inkallning. Nej. Bra, duktig tjej! Men annars så kan stå mycket längre bort härifrån. Och bara kan säga runt, ja. Så får hon ju det här, så kan hon träna stå, hon kan träna ligg. Man kan träna portgripanden. Och massa saker. Nej, tokigt! Det Hanna ska ha det nu att hon ska runda konerna till rusan, springa runt en kon och ställa sig. Åh, duktig tjej! Och det var som vi pratade om innan, att det finns bieffekter med, det finns bieffekter med alla metoder. Bieffekter med den är att man får börja runda konen. Också, det vill man absolut inte. För konen, nej, just det, ska precis. De ju till och springa och ställa upp. Men i rutan vill man ju att de inte är så nära konerna. Så att bara man är medveten om det och tränar. Ja. Shapeat in. Ja, det kan man göra. Ja, man kan ju också hetsa. Men jag har ju använt det till annat i en träningslek. Men det här är ju, det är ju bara att fortsätta då. Precis. Fast kan man tänka sig för vad det man lär av att runda. Så att inte det kanske är något som brukar stå på. Kanske inte vill att man ska runda hindret. Nej, precis. Och stolar är det många som kör, men det kan ju stå nära rutan när det är en sommartävling. Och det kanske man inte vill att de... Precis. Så det, därför är det så bra man är. Men sådana här kan ju stå i ridhus på en tävling med. Får man tänka lite vad man ska ha. Ja, just det. Väskor och sånt kan ju också vara lite sådär. Lite vanskligt, ja. Precis. Och om man shapear den här metoden så tror jag man ska tänka på tidigt få med, sen handlar det om att utöka avstånd, få med farten tidigt så inte det blir en långsam övning. Ja, just det. Utan man vill ju ha tryck i det. Okej. Om man vill ha farten på det. Just det. Runt. Ja, just det. Ja, precis. Han springer ut i hand.
Precis, och det är så att även om man har haft en bra innan så är det rätt att de gör man detta jättemycket och sen med koner så är det ju inte så konstigt att de... Det är därför jag inte vill jobba in koner när jag har själva kommandot att precis. Springa runt. Det är jättebra. Och det skulle man vilja överträna det så skulle man ju faktiskt kunna göra så när man ska titta på koner. Ibland säger man runt och då är det runt, ibland säger man inte det och då är det inte det. Nej. Så att man får stimuluskontroll på precis. Om man är riktigt, man är ju runt. Riktigt noggrann och målmedveten så skulle man ju kunna verkligen träna över det. Bra! Tack! Då ska vi se vem som har nummer...